Hej på dig, Einar! Ja, tjenare Einar! Ja, jag tänkte jag skulle komma... Ta och sätt dig med här, du. Ja, du sitter och kollar på Kalle Anka här, ja. Ja, det är ju sjung. Ja, det är ju det. Det är ju det. Nej, du Einar, jag tänkte bara jag skulle komma förbi och säga... Tack så mycket för den här tiden. Det var jättetrevligt att filma. Du ska inte finnas sådär. Nej, jag ska inte göra det. Jag har inte riktigt tid, vet du. Jag har fått utegångsförbud där. Morsan kom ju på mig med pepparkakorna och sådär. Ja. Men jag önskar dig god jul, Einar. Ja, då får jag få se det kommer här då. Ja, det får du göra. Ja. Hej då. Nu drar jag. Hej då. Ja. Då vänder ju kameran. Ja, det där blir perfekt. Vad fina kroppen inte kan vara kvar. Jag kallar till min julkalender mig själv, så lär se här vad som händer för jag kunde få kalla ut. Ska bara knäppa min fina rock också. Det styrde till sig vad jag vet. Jag vet inte om sånt är dumt. Jag får se vad som händer idag då. Du knäppte ju dörren. Goddagens, finns det några snälla gubbar här? Jultomten? Ja, det är jultomten där. Vad trodde du att det var påskkärringen? Nu får du faktiskt ta och skärpa dig. Nu är det här innan. Ja? Ja, nej, men vad god, vad bra då. Ja, nej, men du kan du flytta på det här bordet där jag är gammal. Och jag är faktiskt 400 år. Så där har du något att lägga på minnet. Ja, nej, men det är det. Jo, nej, men ska du sätta dig på tomtet i det knä? Nej, det är jag för gammal för. Ska du inte sätta dig här nu, Einar? Det är jag för gammal för, jag är 227 år gammal. Nej, men kom och sätt dig nu. Jag ja, men kom nu, gubbe. Ja, vad önskar sig en sån här lite unga, gammal gubbe som du? Ja, jag har så mycket, vet du. Vill du se vad jag har ju magiska skepp som fick av det förra året. Ja, det är fint, och den är bra. Ja, den är magisk. Den är magisk. Har du använt den någonting? Ja, många gånger. Ja, du har du trollat fram någonting? Ja, jag har trollat fram Bertil och Tulle och Kvantor. Hur gick det med den sexuella biten? Det var du så skrev. Ja. Nej, jag är för gammal för sex. Ja, men det var ju det den var till för. Ja, jag vet. Varför har ni inte roliga saker med? Jag har trollat fram olja. Men det är också en nivåskepp då? Ja, jo, nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Vad tången? Kan du inte ta fram böcker? Är det någon människa? Nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Han log här. Nu ska vi se här vad tomten har i sitt paket här. Nu ska vi se här. Oj, oj. Nu blir det. Just det. Ja. God jul, Einar önskar. Eva! Nej. Bia. Nej, Eva. Bia. Bia. Bianca, sorry. Bianca, jaha. Bianca. Eva. Jaha. Ja, och det här måste vara min. Oj, den här var min, visst ja. Nej, det stod Einar på den. Nej, det stod inte. Det stod god jul Einar från Kristoffer. Nej, det stod tomten. God jul tomten. Nej, det stod, kan du inte läsa det? Det stod från Kristoffer med en hårtork. Ja, nu säger jag god jul Einar önskar Kristoffer. Ja, nej, jag får med på det. Kan jag väl höra? Ja, nu ska vi se här. Jaha, nu ska vi se här vad vi har i säcken. Och ett litet paket till Einar. Ja, nu ska vi se om du har varit snäll idag. Nej, men titta här Einar. Här är nog smutstvätten från förra året. Det är smutstvätten. God jul Einar önskar. Önskar. Ska jag kolla vad det är i den? Ja. Ska jag inte göra?
God jul, Einar, önskar Bertil. Nej, nej. Lilly. Va? Lilly. Va, Lilly? Nej, men titta här. Nej, men hör, hon gett mig en tröja. Nej, men det var ju fint. Ja, den får jag ta på mig sen. Ja. Ja, nej, men då så. Ja, men där och där blir man där. Oj. Vänta lite här nu. Inspektör! Ja, men det är jag! Är du utomhär? Nej, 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 det måste vara ett missförstånd. Vad är det här nu då? Det måste vara ett missförstånd här. Oj, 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 oj. Det måste vara ett stort missförstånd. Ja, men det är så ju bofint här. Nej, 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 nu blev det på fel här. Nej, men jag gjorde på... Ja, men hur kunde du... Ja, men jag jobbar extra på jul och julen. Det var inte så här förr. Var det inte tomten som var för dåligt? Nej, det var jag. Nej, det var inte tomten här. Nej, det var jag. Nej. Jo, det var jag. Så jag var här förr. Nu tar jag bort dig. Och så tar jag fram Betty istället då. Se här, Betty kom inte Betty. Tyckte man det sådana. Så se här, man kan åka. Hallå, kära Kristin! Hej där, Bertil! Hej, kram! Ja! Ja, min fina kusin! Ja, det var bra! Ja, då! Du är full! Ja, ja, ja! Nej, inte så full. Nej, jag är full, vad säger jag? Nej, men jag vill ju bara säga till dig att jag älskar dig så mycket, kusin. Jaha. Du är min favoritkusin. Får jag kramas igen? Jaha. Jaha. Ja. Ja, du är full. Ja. Du brukar aldrig bara säga positiv. Nej, nej. Nej, det hände. Ja. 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 Jag hörde att det hade gått bra med din fina affär. Nej, det gick i konkursen. Ja, så var det så. Ja, just det. Ja, just det. Ja, den där, vad var hon hette? Bianca? Nej, den har vi släppt. Nej. Oj, oj, oj. Nu har de tagit mig här. Nu är de efter mig. Bilalarmet. Nu måste jag dra. Är de med dig, Bertil? Jaha. Jaha, ja. Och han sa, han har aldrig druckit hela sitt liv. Och just idag på julafton. Ja, hej då. Nu blev det fel. Hej då. Ja, just det. Jag glömde säga god jul. Och gott nytt år. Vi satt den sista julkalendern. Det kommer aldrig bli någon mer älskare. Kanske något avsnitt i december. Någon gång då. Nästa år. Så små sötta av mig. Men vet jag det. Allt händer i Kinds värld. Och även i Einars värld. Så god jul och gott nytt år. Jo, nej, men ska du sätta dig på tomtet i det knä? Nej, ja, jag är för gammal. Nej, men kom nu. Jag är 227 år. Ja, men kom nu, Kenny, sätt dig här nu. Kenny? Nej, Jag klipper det. Okej. Jo, ja. Okej. Vad ska du göra?